Ska vi in där? Ja, dockan är cool. Säger du det så? Kom nu. Ursäkta, vad är Emilia-dockan? Nej, jag vet vad den är. Vilka är ni? Vi är här för att titta på dockan. Vi tycker inte om besökare här. Vad fan tar han vägen? Inte vet jag. Fan vad konstigt. Menar. Måste vi verkligen gå och kolla? Ja, men den är häftig, jag lovar. Det har du sagt hela tiden. Nej, den är här borta. Kom. Här är du ju min lilla älskling. Vi tycker inte om att de är här. Nej. Ni rör ju, det gör vi inte. Vi tycker inte om att de är här. Eller hur? Bilden föreställer Emilia Andersson från Alfta med sin docka. Den hade hon fått i present av sin farbror som bodde i Sibirien. Strax efter att fotografiet togs dog Emilia plötsligt av en mystisk sjukdom. Inför begravningen upptäcktes att kistan var tom och att Emilias kropp aldrig har återfunnits. Dockan låg ensam kvar i kistan. Kan inte gå nu? Alltså, nu. Vi drar. Yeah.
Ja.